På söndag möter Timrå J20 i Leksand i slutspelets semifinal. Vad går du med för känsla, Marcus? Nej, men vi har väl tagit 4 sköna vinster här mot Mora och Luleå då. Ja, vi har ju spelat väldigt bra ishockey mot dem. Så vi har ju väldigt skön känsla såklart. Vad tror du kommer att bli den avgörande faktorn för att lyckas mot Leksand? Nej, men vi har ju ganska strikt gått igenom hur vi ska spela och hur vi har spelat mot Mora och Luleå. Det viktiga blir väl det defensiva och så kommer det offensiva efter det. Sista kvartsfinalsmatchen mot Luleå vann ni med 2-5. Ganska bekväma siffror. Vad tycker du ni gjorde bra i den matchen? Nej, men som sagt, vi spelar väldigt bra defensivt. Vi ger inte Luleå någonting egentligen. Och chanserna kommer och vi sätter de puckarna vi behöver, så det är väldigt bra. Vad betyder det att få komma till semifinalen med en så övertygande match i ryggen? Nej, men vi har väl lite självförtroende nu såklart när vi har slagit ut 2 topplag egentligen. Det är väl det tredje topplaget som väntar och de är inget sämre dem. Vi går väl in med känslan att vi inte har någonting att förlora. Så det är ju en skön känsla. Du själv har en otroligt fin säsong och toppar just nu räddningsprocenten för J20. Vad har varit nyckeln bakom den framgången? Nej, men hela laget har väl varit med där såklart. Vi allihop har ju spelat bättre nu under finalspelen här också. De har hjälpt mig att täppa till det bak så att säga. Så hela laget har gjort det väldigt bra helt enkelt. Marcus, stort lycka till på söndag. Tack så mycket.